Det här avsnittet är sponsrat av NordVPN. Mer om det i slutet av videon. Hej och välkomna till första intrycket. Och det har blivit dags att kolla på mer utav festen. För nu har den andra halvan av den nya säsongen kommit ut. För det är väl 5 avsnitt kvar nu? Ja, behind the scenes också. Ja, det, vi kanske måste se den också. Det är värsta att alla är långa nu. Ja, det är väl kul för de som är fans av serien. Ja. Åh, fan vad gött med ett extra långt avsnitt av festen. Ja. Har kanske en person någonsin sagt. Nej, ska vi köra igång skiten? Det är bara att kasta sig in. Det här misstänkte man skulle hända förr eller senare ändå. Ja, det här hade kunnat vara över för ett tag sedan. Ja, we get it. Men låter den inte slut än ju? Nej, vi har faktiskt betalt för den här. Så nu måste hela gå. Och den stängde den. Vem var det de stängde för? Var det tittarna? Eller var det, någon annan i lägenheten? Ja. Hela släkten satt utanför. Och nu har de sett tillräckligt. Plugga hårt för att lyckas. Många fattar inte det. För när de ser mig så här skolka varje dag så fattar de inte att jag pluggar jävligt hårt. Ja, det är väl något bra. Åh, jag kan inte äta kakor för då blir jag ju inte smal. Tränar jättemycket och kommer ha någon sån ätstörningsgrej. Jag trodde det var att hon var förbannad på honom för att man lämnar inte mat så. Nej, precis. Det kan man inte göra. Slösar i. Tar upp skeden och bara... Jävlar, han var bara på basen då. Ja, det är Capson som gör det. Nej, kanske borde satsa på att spela bas istället för att skådespela det kanske. Uh-huh. Jävla jam det blev den här alltså. Kommer in den här stunden och bara, är det okej, men jag kör lite trummor till detta. Ja, det hade varit bättre än resten av den här serien. Bara, kommer in person efter person med instrumentet och bara, fan, skön låt här va? Ja, ja, ja. Kommer in med en säckpipa liksom. Jag håller inte på med sånt här. Vad min kusin gör förstår för honom, okej? Okay? Du blev inblandad. Den dagen du fucking föddes. Är det Yma som kommer med filmar nu och ska hämta in sina pengar? Rosengårds Yma, hon var där alltså. Vem är det? Vem är detta? Ja, det är Jazz ju. Jaha, okej. Som genren då. Vänta, just det. Jo, jag kommer ihåg vem man var nu. Man fick se någon sån här flashback till någon tjej som var på festen. Som typ så här, de vi hade raggat på typ. Och så var det typ att hon skulle hämnas för att jävla skit. Men man såg ju typ att henne alls i säsong 1. Nej, det har de lagt till henne. Men det är verkligen som att det fanns ingen plan på att göra en säsong 2 egentligen. Mm. Utan det var bara, okej, nu får vi väl... Det är lite mystik honom känns det här. Bara, det är ingen plan som bara, hur ska vi se ihop det här till någon? Men det måste vara någon vi känner, visst? Vi går och spör upp alla vi känner. Tills vi hittar. På säkerhets skull liksom. Ja. Shit, det är han rock. Yes, brossan menar jag. Hela familjen är döpt så här efter olika genrer liksom. Yes, blues, R&B, kom och spära upp dem med. Du vill bara på ta en punch, Tony. Du vill bara på ta en punch, det kunde ju avsnittet hetat. Med tanke på de andra, det är den typen av titlar de brukar ha liksom. Ja. Tror du var bra på ta en punch? För den hette ju, vad var det? Du blev inblandad när du föddes, någonting sånt. Yeah. Och det var ju som någon random sa till en annan random. Mm. Istället för detta som har med den viktighet här att göra. Ja, ja, ja. Fan, bröder för livet de två alltså. Den klappen alltså. Betyder det? Den här finns på Spotify bara, om du vill lägga in lite till en spellista. Det är lugnt. Jag har redan gjort en egen spellista med bara denna va? Den loopas 35 gånger liksom. Ja, ja, ja. Sen loopar du spellistan efter det. Jag ska se min sjuka Last FM-statistik nu alltså. Det är bara festen för ljusar. Jag har hört den 20 000 gånger. Nu händer någonting. Nu är rånet på gång här va? Mm. Bangar han nu? Ska inte han vara med sig på rånet? Ja, han är getaway driver. Och den. Alla tre på den. Precis. Det vill jag fan säga sen. Alltså. Getaway. Ja, då tar han sitt... Där, så är kragen där, ja. oj, nu blev det tokigt. Då bara snor all snusen när det är något. Och du, 2 franska hotdogs också. Bara ketchup på dem. Kom! Ja, så tappar han den. Safira. Vad skulle han ens vara där för? Ja, han bara stod. Han gjorde ingenting. Han var bara spån. Var det typ bara håll vakt? Antagligen. Men herregud, de andra, det var ju de som hade behövt liksom ha någonting att åka iväg med. De bara sprang därifrån liksom. Yeah. Sköt han eller vad hände? Det var bara i benet. Vem var det han sköt? För de har väl tänkt att det här är någon sån riktigt avancerad story. Yeah. Vi hoppar över det va? Så får man tänka, oh, vem var det han sköt i benet? Mm. Det fanns knappt några kontanter. Fucking meningslöst. Nu skulle du bättre än swisha, det som man gör nu för tiden. Ja, alltså det är ju... Swisha det här numret, alla pengarna har.
Men då lämnar de ut sitt telefon. Swisha ett nummer. Och så här, skaffa ett företagsnummer för Ron. Nej, jag tar det för företaget. Asim Ron AB. Det är bra, då kan man dra av momsen på sina ron liksom. Så. Ja, det är fan smart. När man deklarerar till Skatteverket att man har stulit pengar. Kemi. Usch. Det är precis som det vi har. Kemi, ja, knas eller knas. Lördagar klockan 16. Jamma några boys, det är bara att dyka upp om du vill. Jag mästar det adressen. Jamma ihop med några boys, kom igen. Det är jag, de vi, en som har Epidemic Sound. Det är ju jammet liksom. Jag och några boys. Här skulle det vara sån riktig juxtaposition, va? Mm. Hon pratar med sin mamma lite struligt, va? Samtidigt är han den här andra, jag kommer inte ihåg vad han heter, men typ såhär. Där är lite kärlek, va? Så, ja. Livet är inte lätt, va? Nej. Ena stunden ler man, nästa stund är man inte glad. Nej. Fan vad djupt det är. Fan vad djupt alltså. Det. Ibland är man glad, ibland är man ledsen. Höjden av djup. Höjden av djup eller vin. Ja, jo. Det är så att du pluggar hela tiden. Ja, men det måste jag ju. Det är inget naturligt geni. Det skiljer från dem vi. Nej, jo, precis. Han behöver ju inte plugga, han kan bara hoppa av. Han är så jävla geni. För det är en tänkte liksom när han hoppar av. Nej, det här är för lätt för mig. God. Men de har ju varit en grej för 100 år sedan. Oj, vad kan det betyda att de träffas där? Ska det vara något missförstånd nu? Vilket missförstånd det blir. Nej, men det är det det ska vara. Far till helvete. Jag är ledsen, men det där är den tråkigaste jävla story development-grejen som finns. Vem tror du skickat bilderna? Någon som vill ha pengar. Jag får dem. Så hon ville ha samma bilder, så de finns på ett ställe till. Så det finns ännu fler bevis. Alltså. Jättesmart, jättesmart. Får jag komma hem till dig och ta på mina strumpor? Ja, det är okej. Okay. Ja, varsågod ett äpple. Vill du ha? Är det ekologiskt? Ja, då ska jag ta med det. Alltså. Man känner det på smaken liksom. Bara, nej, det här var inte så ekologiskt. Det smakar GMO genom hela. Alltså, jag hade inte kunnat vara med en tjej som inte tänker på hur hon ser ut. Vad är din riktiga mamma då? Hon är död. Vad tråkigt att höra. Och din pappa då? Han är ingenjör. Det där smartheten kommer. Ja, vad gör din dum fan till mamma då? Hon är död. Han har redan sagt. Ja, rest in peace. Rest in peace. Jävla dum fan. Vad det prästen sa på begravningen alltså. Precis. Hon var en dum fan ända in i döden alltså. Ja, där är ju hennes alkoholiserade mamma ju. Oh shit. Du ska få en syster. Med så här alcohol fetal syndrome eller vad fan heter den? Han dricker med hans barn. Det är stort till med vinglaset redo. Ja, godnatt. Kan du inte stanna tills jag somnat? Mamma ska på fest, jag har inte tid för dig nu. Ska sätta i soffan och dricka själv, det kan jag på fest. Men ska jag vara med dig så här mer än 5 minuter måste jag ha en hel flaska till. Alltså det, jag kan ska inte man gå och hämta det först? Alltså. Ja. Jag har saknat dig. Fast jag saknar ju spriten mer. Först då säger jag liksom. Det gick så mycket bättre när jag var 2 som samlade burkar. Jag får komma hem till dig och ta på min t-shirt. Ja, det är okej. Okay. Det är verkligen klippar bara till när han tar på sig något plagg. Varje gång. Ja. Det var så konstigt intresse fanns. Alltså, ja. Jag trodde det skulle bli lite action här, men ja, jag var inte på det. Precis. Ja, ja. Jag trodde inte du ville vara flickvän. Jag trodde inte du. Alltså, kan han sluta med sin jävla delivery varje gång? Han hade passat i Vimto-filmen. Alltså, ja, ja, det hade han. Han hade passat in perfekt. Nej, det här är för svårt för mig. Jag är törstig. Det här räcker nog precis till en Vimto. Nadine, har det hänt något? Du ser för jävligt ut, har det hänt något? Jag måste se hemskt ut. Ja. Har du inte tänkt på ditt utseende? Vad har du där ens? Jag har en AirPod. Jag hämtar rum med 2. Men alltså, det var verkligen hon sa typ så här, ser för jävligt ut? Ja, lite. Mm. Alltså, vem fan säger så? Det är ju... dum inuti huvudet alltså. Du vinner den Nadine. Först säger han, du ser för jävligt ut, så bara, ska vi ångla eller? Hej Frans, Sonja heter jag. Välkommen. Tack. Då blir han kär i mamman. Precis. Du ska alltid sno mina pojkvänner. Älskar du redan? Inget svar på det överhuvudtaget. Alltså, gärna bara stängde av. Typ. Ja.
Lägg av med det där. Du skrämmer dalahästen av. Precis. Så jag tror nästan om det. Varför har de så mycket dalahästar? Ja, det var, fan, det var flera där bak också. Ja. Är det här Don V's lägenhet? Han har så jävla många dalahästar. Mm-hmm. Sån little known fact om Don V. Ja. Älskar dalahästar, bäst jag vet. Det är så många han har fuckat. Så bara, har jag fuckat dig på något sätt? Eller? Ja. Han bara, vad well, sant. What can I say? Alltså, hörs det så högt när den är på ljudlös? Egentligen. Hur starkt vibrerar han ställer på egentligen? Han har trimmat så här. Ja. Vibratorna där, va? Ska han joina deras picknick där borta? Känner du att jag får mig hänga, eller? Det är du som är Safira. Karim heter jag och kommer från polisen. Jag skulle vilja ställa några frågor till dig om det går bra. Du är den enda i hela Malmö som heter Safira. Så det är kul bara vara du alltså. Ja. Vi misstänker att din pojkvän Asim är otrogen med Desi. Vi du såg dem hänga. Vi kommer från relationspolisen här. Men jag undrar om detta möjligtvis är ditt. Vad har ni tagit det? Har du nu får en flashback till när Safira gör så här Mission Impossible heist. Oh my god, vet de om det? Vad shit. Välkommen till polisstationen. Precis. Är det någon av dem du ser på filmen som du känner igen? Jag ser ju direkt att det där är ju de V's gångstig. Jag ser att det är han. Alltså. Precis. Han är så fashionabelt klädd också. Precis. Som direkt från en dressmann-reklam alltså. Ja. Precis, då, de säger att han är klädd som en dressmann-reklam. Jag tror att de V ska bli förbannad på det va? Ja, men det är ju som det. En Gucci-reklam. Ja, okay. Förlåt de V. Det är som reklam för en second hand-butik. Köp och kläder. En sonkig jävla skitbutik liksom. Ja. Nu ska han... Jamma. Yeah, yeah. Med boysen. Det fanns inga boys egentligen. Nej, bara de två. Ja, här är källaren och var är de andra? Nej, det kommer inga andra. Jag undrar fortfarande den som blev skjuten i benet. Alltså, det är ju... Ja, vad har hänt med det? För det är inte det de undersöker. Polisen. Nice. Nej. Det är bara någon tappar ett halsband. Ja, det låg en skottskada så nu blir det dik av honom. Skit i honom. Ska vi få någon mer missförståndsstory? Ja, det är verkligen. Du lovade till och med! Och där är den scenen från intro till. Jag har väntat på den hela tiden. Ja. Vad fuck har du gjort med mitt halsband? Och du vet inte vad. Han har inte märkt dig borta för han bara, var är det? Var är det? Tre dagar senare liksom. Han verkligen kände efter det. Vad fan han borde ju märkt det nu. Allt med din fucking lögn! Det är inte sant. Nej, det är det som är problemet. Är det hans familj eller hans släkt? Detta är mina kusiner, Jasmin och Carlo. Här är en av mina elever och blivande pojke. Precis. Jag är gay. Tror jag. Ja, ja, alltså alla vet redan. Vad du som inte vet än. Kom, jag ska träffa min farmor. Säg inget om det du precis sa. Precis, hon är lite konstig att ta i. Jag måste gå nu. Men du kan vara kvar min släkt. Det är lugnt. Precis. Alltså. Vad jättekonstigt. Vilken fest. Nästan lika bra som Tonys fest. Några festkontor till den här festen. Jag vill följa. Precis. Farmor så här läcker och vill ha fest. Ja, det är hon som kommer att bara. Jag vet. Du har fuckat mig Tony. Hon har lämnat mig. Saff. Ja, och nu kommer ju hon dit och så. Åh oh, ja, nej, ni kramas. Fucking gud. Oh. Nej, så det här är bara sån snarkmaterial alltså. Ja, och så kommer han ut också samtidigt såklart. Frans och Safira. Ja, titta. Oj, oj, oj. Safira! Och titta. Oj, oj, oj. Hur kan man förutse det? Jag fucking hatar dig! Safira! Det är relationspolisen som kommer hit alltså. Precis. Vi såg nog vad du gjorde. Det är dags för att Tony slutar ge på brudar. Så de avbröt sin fest på stranden för att bara gå och spö upp en random snubbe som sitter där, eller va? Ja. Han bara hängde med. Alltså... Ja. Kom, ska gå och spöa Don V. Och hans polare. Ja. Okej. Okay. Det är det här de skulle haft i början av säsongen. Bara, hur hamnar jag här? Ja, precis. Mitt namn är Carl Håkansson. Jag hamnar jämt i trubbel. Det här är min berättelse. Precis. Och så slutade det lyckligt. Kan kameran få åka med i bilen nu? Vi behöver ha det här till serien va? Innan jag sätter in den i ungdomsfängelsen på riktigt. Liksom. Precis. Ja, flashback till detta då. Vem är nu det? Det är Nima. Du vet inte något om några bilder som har skickats till Tony. Bilder som verkar ha skickats från Moas mobil. Han är en idiot som bettar om att få tjej i säng. Tycker du inte att han förtjänar det då? Att bli lite rädd. Så det är de som har tagit bilder och skickat det.
Jaha, så det var inget att bry sig om egentligen då? Nej. Det fanns inget hot där, ingen spänning, ingenting. Inget, lyckor de här bilderna vi fuckade, inte ens det liksom. Nej. Tack för den här säsongen, det var jättebra. Så glad att vi såg detta. Det var, ja. Det här spannet var ju inte Asim tillbaka om man säger så. Nej, har hon verkligen fått det? Är inte det en del av brottsutredningen? Alltså. Jo. De var väl färdiga med det nu va? Ja. Nej, men du sa ju att det var lugnt så du får det tillbaka. Vi tror 100% på dig. Alltså. Ja, och vem var det han sköt? Får vi reda på den här sorgen? Nej, det får vi nog inte. Nej, de vill ju någonsin få reda på det. Jag tror att jag bara inbillar mig att det där hände. Om den scenen var inte med. Det var ingen sån scen med. Vi går tillbaka sen så var det bara ingenting där. Vad fan? Nej, OBS filmar ingenting. Det har bara svart ruta där i 2 minuter. What the fuck? Han har gjort några jävla raket och så. Ja. Du fattar att han inte kommer att kunna åka ut i rymden va? Nej, det fattar du inte, nej. Nu är du med ut. Ja, och nu, där var det slut. Det var det. Det var fucking slutet på det. Vänta. Det kanske är så här next level nu va? För det är faktiskt ett avsnitt kvar va? Det är ju behind the scenes. Så tänk så är svaret på allt vi har. Det är ju behind the scenes-grejen. Vi får se. Mm. Det vi ska göra nu är att vi ska gå in här i rättshuset. Här är vi. Och vi ska svara på lite frågor. Och det kommer vara jag och alla andra huvudskådespelare. Det var verkligen som typ såhär. Han hade glömt honom. Han kunde inte vara så närvaro på att han var död. Ja, mina kläder var ju lite annorlunda. Så fort du har på den vet du om du har en karaktär. Ja. Jojo. Jojo, verkligen. Gigantisk skillnad. Man verkar verkligen att de vi är så jävla uttråkade. Alltså mannen, kan du sluta? Nu kommer mannen i ljuset, ja ja. Om du fick ta en annan roll i festen, vem hade du velat spela? Dig, Don Vilken du vill. Oh. Don Tony. Ja. Ja. Du hade inte klart, man. Du hade klart. Nej. Jag hade inte kunnat komma upp till min nivå liksom. Nej. Jag sökte ju som Frans. Jag blev så skitarg när jag fick Martin. Bara, fan. Det är för jävla pissroll. Då har vi sett allting som festen säsong 2 hade att erbjuda. Ja, det var inte mycket alltså. Nej. Det var snyggare filmat. Det får man ge dem. Men jag tyckte den kändes nästan rörigare och mindre fokuserad. Och då tyckte jag redan det med säsong 1. Det var så många trådar som inte följdes upp också. Mm. Allting med hon, med alkoholistmamman. Nadine. Nadine heter hon. Det ledde ju inte till någonting. Nej. Det bara, ja visst är hon med mig i säsong 1 i en flashback. Nu får hon vara med här också. Yeah. I en scen. Och sen var det slut. Jo. Och hennes grej med ätstörningar, det är inte helt till någonting heller. Och den här killen som sa att det är bra att tänka på ditt utseende. Det ledde inte till någonting heller. Nej. Ingenting ledde ju fram till något. Och det, om man kollar ännu längre tillbaka. Det här med typ sådana mobbaren på festen. Det hände ingenting med det heller. Hon var inte ens med i en enda scen. Nej. I hela den här. För jag tänkte det ganska mycket ändå i säsong 1. Att typ så här, visst, okej, de här grejerna, de har löst trådarna. Det är lite dumt. Men om de följer upp det andra säsongen så är det mer fine. Jo. Men de har inte gjort det. Nej, de har bara hittat på en fel grejer som inte kommer följas upp senare. Ja, det är bara slarvigt manuskrivande. Det de tänker är väl att de ska visa så här, vanliga ungdomar som visar hela deras liv. Inte bara det som har med liksom, med det här brottsligheten att göra. Liksom, precis. Ja. Liksom visa en lite mer mångfacetterad bild. Mm. Och det är väl inte en dum idé. Nej. Men alltså, alla grejer ni har med måste leda till någonting. Måste ha någon kunna motivera varför det finns med där. Precis. Det är ju liksom manuskrivande nästan 101. Att liksom allting du har med i manuset måste ha ett syfte i storyn. Precis. Ett syfte som liksom leder fram till ett faktiskt mål. Ja, någon slags payoff på grejerna. Ja. Och det gör det inte. Liksom. Här har det inte heller fokuserat så mycket kring en fest. Nej. Så att det heter festen nu märker inte så mycket sens. Och det har inte kopplats tillbaka så mycket till den första festen. Nej. För då hade det märkt sens också att typ så här, det fortfarande handlar om den festen. Det är nog det de försöker göra med allt det här med bilderna. Mm. Att det liksom fortfarande hänger kvar. Va? Så yeah. De ska kunna motivera att namnet är det överhuvudtaget. Jo. Men de gör det ganska halvhjärtat känns som. Ja, för det kanske är det att då, till den här andra säsongen så ville de liksom bara gå ifrån det där helt och hållet, gå ifrån festen helt och hållet. Men bara, fan det heter ju fortfarande festen så vi måste koppla det till det. Precis. Så det är kanske därför det känns så intvinget, för att det faktiskt är intvinget. Ja. Det var det, de, vet du det, recensionerna, det blev 2 recensioner va? Mm. De är ute vid det här laget så att de kan ni kolla på om ni inte redan har sett dem. Ja. Så ses vi i
någon annan video. Framtiden. Hej då. Den här videon sponsrades av NordVPN. NordVPN är en VPN-tjänst som krypterar all din aktivitet på internet, vilket innebär att ingen kan spåra vad du gör. Den kan bland annat se till så att alla känsliga uppgifter som lösenord och kortuppgifter inte kan ses eller sparas av någon annan. NordVPN gör också så att din IP-adress inte går att spåra, så även om du befinner dig i Sverige ser det ut som att du befinner dig i utlandet. Har du följt vår kanal ett tag så vet du antagligen att vi fått flera av våra videos blockade i Sverige av folk som inte gillar att vi kritiserar deras filmer och serier. Nu senast fått första intrycket av Lilla Jönssonligan och Cornflakes-kuppen av någon jävla anledning. Men eftersom att de bara är blockade i Sverige kan du ändå se dem med NordVPN. Går du in på nordvpn.com/Montefianton innan slutet av Black Friday och använder kuponkoden Montefianton så får du dessutom 4 månader gratis när du skaffar en 2-årsprenumeration. Allt detta kostar bara cirka 35 kronor i månaden och är du inte nöjd med tjänsten kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Så gå in på nordvpn.com/Montefianton så ses vi i nästa video. Men vad var det som fick dem till att välja just dig till den rollen liksom? Åh, det vet jag fan alltså. Du fick ingen sån motivering skickad till dig liksom, det här är exakt varför. Ja, det måste ju varit att alla var helt värdelösa liksom. Och jag var den enda som var lite bättre än det. Ja. Så att, det måste ju varit så.